Kommer du att få fickparkera på körprovet? Ja, inte omöjligt. Det som många failar på, när man ska fickparkera så det går för fort. Det kan jag passa på att adressera den frågan också. Ska man ge tecken när man backar? Samtidigt som det förstås då inte kan ta 5, 6, 7, 8 minuter för dig att ta dig från punkt A då utanför fickan till att punkt B innanför fickan. Så det finns ju förstås en tidsgräns. Ja, hej! Idag tänkte jag prata lite om fickparkering på ett körprov och jag tänkte berätta lite grann för dig om du kommer få fickparkera på körprovet eller inte. Jag som jag pratar heter Rune Wåhlin och jag har tidigare jobbat som trafikinspektör på Trafikverket Förarprov. Under perioden jag arbetade där så bedömde jag 5500 körprov eller lite däromkring. Utifrån den erfarenheten och kunskapen så sitter jag och pratar med dig idag. Jag kan säga också att sedan 2016 driver jag en blogg som heter Uppkörningsbloggen. Du kan söka på den på Google så kommer du till min blogg och där kan du läsa mer om det här med körprovsrelaterade frågor som även tar upp en del frågor kring parkering förstås. Ja, kommer du att få fickparkera på körprovet? Ja, inte omöjligt. Det är ett ganska vanligt moment. Det finns ju olika sätt att parkera på. Du kan köra in bilen i en parkeringsruta, kanske inne vid någon affär som traditionellt ser ut, som står bredvid varandra så. Du kan backa in den eller så har du den klassiska fickparkeringen. Och det är väl kanske den parkeringsuppgiften som de allra flesta fruktar allra mest. Därför att det kanske är det moment som också är, ja, kanske åtminstone upplevs som svårast på något sätt. Om man ska då prata lite kort om de andra alternativen, ja då när du kör in i en ficka och då ser du ganska klart och tydligt, du har avgränsningarna, du har linjerna där du har parkerade bilarna emellan och förhålla dig till. Samma sak när du backar in bilen så, men när du ska stå längs gatan och backa in mellan två bilar eller köra in mellan två bilar, ja då upplevs det i alla fall som svårare och läskigare. Jag kan väl säga din trafiklärare, för jag tänker att du ändå säkerligen kör lite på trafikskola. Eller din handledare har säkert en del så här knep också för hur du kan göra. På samma sätt som när man parkerar på en vanlig ficka så finns det olika knep för att ta sig från punkt A utanför fickan till punkt B, stå färdigparkerad inne i fickan. Samma sak gäller ju förstås när det gäller fickparkering. Den klassiska, jag kan inte det exakt återge, men man ska köra fram och ställa sig i linje om det är bagagelucka mot bagagelucka eller någonting. Du ska lägga om fullt och så ska du backa en bit och så ska du se en viss linje, eller ska du stanna och så ska du räta upp bilen och peka. Så det finns väldigt bra och smidiga knep för att lära sig att ta sig in på parkeringsficka. Så prata med din trafikskola och din trafiklärare om det. När det gäller parkering eller fickparkering specifikt då, så syftet med att ge dig en sån uppgift är ju att se att du har kontroll på bilen. Det är en manövreringsuppgift. Alltså du ska kunna hantera fordonet, ta det från punkt A till punkt B på ett säkert och tryggt sätt. Men du är sällan på en plats där det inte förekommer annan trafik, så det är också en uppgift där du måste se dig för, visa att du har goda, som det står i protokollet, avsökningsrutiner. Du ska visa att du kan samspela med andra trafikanter, alltså hur du ska förhålla dig till dem. Det kommer någon att cykla där borta, det kommer en bil bakom som vill passera medan du håller på och backar. Vad gör du då? Alla de här sakerna ingår ju på något sätt i det så kallade parkeringspaketet. Och ute på en gata då, där man fickparkerar, så är nog den här biten mer vanligt förekommande än det är inne på ett område där det bara är parkerade bilar. För där kan man ofta hamna lite liksom i ett avskilt, lite lugnare och mer avskilt område. Men på gatan, ja, det rör sig ju trafik hela tiden i båda riktningarna. Jag kan väl säga apropå det att inspektören försöker ändå hitta en plats där det inte är för mycket. Alltså, jag har nog aldrig hört talas om en inspektör som väljer den mest trafikintensiva platsen och gatan som man kan hitta i en stad och be dig fickparkera där. För det vore ju liksom lite självmord för inspektören också, skulle jag vilja säga. Inspektören vill ju ge dig chansen och visa att du kan det här, och då vill han ju, eller han eller hon
för den delen, ger dig så goda förutsättningar som möjligt för att du ska lyckas. Är du osäker inför uppkörningen? Riskera då inte bli underkänd utan boka in en körlektion med Trafico i Trafico-appen för att se hur du ligger till. Bokar in en körlektion med Trafico så kommer våra lärare hämta upp dig på den plats du har valt. Och i appen hittar du även all teori du behöver för att klara teoriprovet. Så, kom igång direkt, ladda ner appen idag. Nu kör vi vidare. Fickparkering är väl, ska jag säga, 99 gånger av 100 ändå en backparkering. För om fickan är så pass stor att du kan köra in i fickan och parkera, ja, då tror jag inte att du kommer att få köra in på den fickan. Då blir det liksom lite för enkelt på något sätt. Det ska ju inte vara en millimeterprecision, men det måste ändå vara en tillräcklig utmaning. För fickparkeringen ska ändå vara lite av en utmaning på det sättet att det ska vara ett kvitto på att du kan det här. Så inspektören är inte ute efter att fälla dig, att ge dig den svåraste uppgiften i stan. Han är inte heller, eller hon är inte ute efter att ge dig en alldeles för lätt uppgift. Utan det ska vara något lite lagom då, som man brukar säga. Jag nämnde tidigare här att det är en manövreringsuppgift. Och med manövrering då handlar det förstås om att hantera bilen. Ha koll på ratten, vrider jag ratten åt det hållet. Ja, då åker, nu tänker jag backparkering i fickparkering genom att backa då. Om jag vrider ratten åt det hållet, ja då åker bakpartiet åt det hållet. Eller vrider jag ratten åt det hållet så åker bakpartiet åt andra hållet. För det här är någonting som jag upptäckte de gånger som jag gav fickparkering. Att vissa gånger så drog man i ratten lite på måfå och hade inte någon riktig koll på var bilen tog vägen. Så inspektören vill förstås se att du klarar de bitarna. Pedalerna, beroende på vilken bil du kör förstås. Kör du automat, ja då lägger du i backen och så reglerar du hastigheten med gas och broms. Kör du manuell, då lägger du också förstås i backen och så hanterar du hastigheten företrädesvis med gas och koppling. Det går också i vissa lägen att använda broms och gas för att reglera hastigheten. Men det är också en sån här detalj som jag tycker jag ska prata med din trafiklärare eller handledare om. Vad som är bäst att lära sig. För det här med uppsikt, samspel och andra som jag nämnde, det är en mycket viktig del. Hastigheten när du parkerar, det kanske oftast det som många failar på. När man fick parkera så det går för fort. Man har liksom inte tid att hinna kontrollera bilen. Plötsligt så dunk så åker bakhjulet upp på trottoaren eller swish så står du alldeles för nära den bilen som står bakom. Eller att du svänger för snabbt och för tidigt att du nästan kör på den första bilen som står först i kön så att säga. Så jobba med hastighetsanpassningen. Jobba med att kunna styra och reglera hastigheten med broms, koppling eller bromsgas eller ännu hellre då, gas och koppling om du kör manuellt. Finns det något utrymme för fel då? Alltså, finns det någon möjlighet att göra fel och ändå klara fickparkeringen? Ja, det skulle jag vilja säga att det gör. Det är förstås beroende på vilken typ av fel det handlar om. Som jag sa nyss här, om du helt okontrollerat dundrar upp med ena hjulet på trottoaren, ja, det kanske inte är okej. Kör upp lite på trottoaren så här, ja, då kanske du kan ta om det. Är det så att inspektören känner att nu håller vi på att backa in i bilen bakom här och inspektören bromsar eller tar tag i ratten eller ber det säga stopp, nu kör du på den andra bilen. Ja, den typen av fel, det är svårt att släppa. Men om du själv märker så här att ja, nu kommer jag snett här eller jag kom för långt ifrån trottoarkanten, jag ligger för nära den bilen eller för nära den bilen eller så här. Och du upptäcker det, ja men passa på att göra om då. Säg det till inspektören att oj, jag kom lite nära här nu så att jag kör fram och gör om det här lite grann. Är det okej? Ja visst, säger inspektören, det får du självklart göra. Så var inte orolig för att inspektören förväntar sig att du ska sätta parkeringen på en gång. Och tänk på att det inte är någon hastighetstävling. Det handlar inte om att den som parkerar snabbast är den som vinner. Det är ingen 100 meters lopp på OS det här, utan det här handlar om att du ska ta din tid, ta den tid du behöver.
När du får uppgiften av inspektören, vilket du kan få i fart så att säga. Inspektören kan säga medan ni är på väg längs en gata att där borta finns det en ficka på höger sida. Jag vill att du parkerar där. Det kan också vara så att inspektören ber dig stanna längs gatan och ger dig uppgiften att längre fram där borta finns det en ficka, jag vill att du parkerar där. Oftast är det väl så att inspektören inte säger att jag vill att du backparkerar in i den fickan. Utan då får du allt som oftast vara den som själv fattar beslutet att här är det backparkering som är det lämpligaste. För som jag sa innan, att fickan får inte vara så stor att en buss kan parkera där inne. Då är det som ingen utmaning. Då är det ingen vits att ha den uppgiften överhuvudtaget. Utan det måste ju ändå vara relativt liten, tillräckligt stor så att säga för att det ska vara en utmaning. Samtidigt som den inte får vara för liten så att det nästan blir en omöjlig uppgift för den som är nervös på ett körprov. Så när du då får uppgiften att parkera så här, fickparkera, då kan du nästan räkna med att det handlar om att du ska välja att backa in i den här rutan. Och när du får uppgiften, du kommer fram, du stannar där. Då gör du förstås som du alltid gör när du ska stanna någonstans. Om du stannar i en annan situation för att släppa av någon längs gatan eller vad som helst, vad ska du tänka på då? Ja, bakomvarande trafik. Ska du ge tecken? Hur ska du bete dig när du stannar in till kanten där för att göra din backparkering? Det kan jag passa på att adressera den frågan också. Ska man ge tecken när man backar? Om du ska backa in på den här fickan som är, vi tänker oss lite snett bakom oss här nu då. Ska du ge tecken medan du backar? Nej, det vill inspektören inte se att du gör. Ge inte tecken när du backar. När du lägger i backen så tänds någonting som kallas för backljus längst bak. Det vet du ju förstås. Och det är tillräckligt. Du behöver inte visa på något annat sätt att du ska göra någonting här. För att när backljusen tänds, då vet trafiken som är bakom att okej, nu är det någon som ska backa här, och då förstår man också att de ska ta försiktigt och vara uppmärksamma på vart du tar vägen. Så använd inte körriktningsvisare eller blinkers när du ska backa. Innan du börjar, jag sa så här också, att det är inte någon tävling, du ska inte in så snabbt som möjligt i fickan. Så när du får uppgiften, stanna till, ta ett djupt andetag, fokusera, hur är det, kanske jag behöver fixa spegeln eller någonting. Så ta en liten break bara så här så att du får lite andningsro. Ta ett par sekunder och bara tänk igenom momenten, hur var det nu, okej, vad ska jag göra, hur gjorde jag nu då, okej, så där var det, ja, precis, bra. Och sen sätter du igång med de grunder som du har lärt dig. I med backen, bromsen, kopplingen, dragläget, hitta det här, titta dig omkring, vad händer bakom, kommer någon bakom, kan jag börja backa nu och så vidare. Så ge det lite tid, för det är ingen brådska liksom, de här uppgifterna. Du behöver inte stressa, även om jag vet att stressen byggs upp kanske i det läget, så behöver du inte ha bråttom. Ta det lugnt och låt det ta den tid det tar. Samtidigt som det förstås då inte kan ta 5, 6, 7, 8 minuter för dig att ta dig från punkt A då utanför fickan till att punkt B innanför fickan. Så det finns ju förstås en tidsgräns. Men den ska du inte behöva vara orolig för om du har tränat på det här på hemmaplan eller med din trafikskola. Så andas, ta det lugnt, vet att inspektören inte är ute för att fälla dig utan för att inspektören vill få ett kvitto på att du kan det här och därför också kunna godkänna dig. Vanliga fel, jag har väl berört dem lite grann redan. Det är att brist på samspel med andra trafikanter. Brist på uppmärksamhet, att börja backa kanske för att det inte, fast det kommer någon och går bakom oss eller så här. För hög hastighet, okontrollerad backning, dra ratten åt fel håll, bilen går inte åt det håll man ska. Kommer inte in i fickan, hur mycket den håller på så står du fortfarande 1,5 meter ifrån trottoarkanten. Det är sådana här vanliga fel på fickparkering. Men inget av det här är omöjligt att hantera. Om du ser till att du övar ordentligt innan du kommer till körprovet och förbereder dig på, om vi kallar det för det värsta så att säga, och fickparkering som många tycker är bland det värsta som finns. Förbered dig på det, öva mycket på det, lägg lite tid, lägg en hel lektion liksom bara på att fickparkera om läraren, handledaren tillåter det.
Ja, jag tror att jag har fått med det mesta faktiskt här nu som jag kan komma på vad gäller backparkering, fickparkering på ett körprov. Så som jag sa, sätt igång, öva, be din lärare, be din handledare lära dig att fickparkera. Och sen övar du på det. Och sen när du kommer till körprovet så ser du till att sätta din fickparkering på ett bra sätt. Lycka till!